Då var det dags för genomgång nummer 2 i analytisk kemi. Och den här gången ska vi prata om det periodiska systemet. Det här blir en fördjupning på det ni lärde er i 7:an. Så vi ska ta det ni lärde er då och lägga på lite ny information. Och då har vi det här målet. Vi ska kunna beskriva det periodiska systemet och redogöra för dess uppbyggnad. Och för att göra det behövs ett antal begrepp. Och det är grundämne, grupp, period, ädelgas, metaller, alkalimetaller, halogener, icke-metaller och övergångsmetaller. Och vi börjar med en kort repetition av grundämnen. Eftersom att allt vi ser och kan ta på är uppbyggt av ett eller flera grundämnen som har ingått i en kemisk förening. Grundämnen är som ingredienser som används när olika material bildas. Det finns runt 118 olika grundämnen och de har olika egenskaper och alla listas i det periodiska systemet. Och det periodiska systemet är som en karta där alla grundämnen är angivna. Varje grundämne har en speciell plats och vilken plats ett grundämne har utgår ifrån ämnets egenskaper, antal protoner i kärnan, alltså atomnummer, antal elektronskal samt antalet valenselektroner. Det är alltså det här tillsammans som ger ett ämne sin plats. Och den som var först med att göra så här, det var ryssen Dmitrij Mendelejev. Och så här såg han ut. Hans modell av det periodiska systemet ordnar sig efter vad vi kallar för perioder och grupper. De två används för att ge ett grundämne sin plats. Det periodiska systemet är uppbyggt av dels ett antal vågrätta rader som kallas för perioder. Och det finns 7 stycken av dem. Period 1 är högst upp och period 7 är längst ner. Grundämnen som ingår i samma period har samma antal elektronskal. Så alla grundämnen i period 1 har ett elektronskal och alla atomer i period 2 har 2 elektronskal och så vidare. Efter det kommer de lodräta raderna och de kallas för grupper och de är 18 stycken till antalet. Grupp 1 finns längst till vänster och grupp 18 finns längst till höger. De grundämnen som finns i samma grupp har samma antal valenselektroner. Så grupp 1 har en valenselektron och grupp 2 har 2 valenselektroner och så vidare. Så varje grundämne tillhör alltså en period och en grupp. De är dessutom placerade i stigande ordning utifrån dess atomnummer. Och för att visa det har vi den här bilden. Och den visar det periodiska systemet. Och här kan vi se att den här raden, det är alltså grupperna. Och den här är perioden. Så gruppen går alltså lodrätt och perioden går vågrätt. Så om vi kollar på det här ämnet som är litium, ser vi att den tillhör period 2 och grupp 1. Och det här ämnet som är kol tillhör period 2 och grupp 14. Varje sån här liten ruta innehåller information om ett grundämne. Så om vi tar och lyfter ut en sån här ruta så ser det förmodligen ut så här. Allt det här som finns i rutan innehåller information om just det här grundämnet. Den siffra som är här uppe, det är atomnumret som också hänger ihop med antal protoner i atomens kärna. Sen kommer grundämnet kemiska beteckning som i det här fallet är ett O. Under det kommer grundämnets namn som i det här fallet är syre. Och under det skrivs atommassan, alltså atomens vikt uttryckt i enheten U. De här siffrorna, det är antalet elektroner som finns i atomen. Och summan av de två ska vara lika med atomnumret. Eftersom att antal protoner och elektroner i en atom alltid är lika. De här är också skrivna utifrån dess placering. Alltså vilket elektronskal de ingår i. Den siffra högst upp, det är K-skalet. Alltså det som är närmast atomkärnan. Och under det kommer M-skalet och så vidare. Så här kan vi alltså se att grundämnet syre har 2 stycken elektroner i K-skalet
och 6 stycken elektroner i m-skalet. Och innan vi slutar ska vi gå in lite mera på olika egenskaper som olika grundämnen kan ha. Förutom indelningen i grupper och perioder kan man dela in grundämnen i 2 stora lag, som vi kallar för metaller och icke-metaller. De flesta grundämnena tillhör typen metaller. De är hårda, de är skinande och de leder ström och värme. Det finns ämnen som hamnar mellan metaller och icke-metaller och de kallas för halvmetaller. Sen har vi en speciell typ av metaller som finns i grupp 1 och de har samma egenskap och det är att de är starkt reaktiva. De är alltså mycket benägna att ingå i olika kemiska föreningar och de kallas för alkalimetaller. Sen har vi en annan del av starkt reaktiva ämnen och de finns i grupp 17, alltså gruppen näst längst till vänster och de kallas för halogener. Det finns också 6 grundämnen som varken är metaller eller reaktiva. De finns i grupp 18 och kallas för ädelgaser. Alla ädelgaser har antingen 2 eller 8 valenselektroner, så de är stabila och har inget behov av att reagera med andra ämnen. Sen har vi grundämnen i grupp 3 till 12 och de kallas för övergångsmetaller. Det är en typ av metaller som är mycket tunga och mycket tåliga, med en hög smält- och kokpunkt. Dessa egenskaper gör att de här metallerna används mycket flitigt i konstruktioner på grund av att de tål så mycket. Sen har vi 7 grundämnen som är i gasform och 2 grundämnen som är flytande och det är kvicksilver och brom. Och om vi sätter upp allt det där så får vi den här modellen av det periodiska systemet som är en väldigt fullständig version. Här kan vi se halogenerna som är de här ämnena i rosa. De ämnen som har den här mörk lilla färgen, det är övergångsmetaller. Den här ljusblå färgen i grupp 17, det är halogener. Och den mörkblåa färgen i grupp 18, det är ädelgaser. Den gröna färgen anger att det är en icke-metall. De ämnen som har sitt kemiska tecken i röd färg, det är gaser. Och de ämnen som har sin kemiska teckning i blå färg, de är flytande. Och det var allt för den här filmen.